Ska du visa att du kan köra själv? Då åker vi. Nu håller vi på att koka. Okej, så. Det här är tricky, tricky. Då får vi backa lite och så svänger vi liksom. Hur går det egentligen? High five! Yes! Yeah! Snyggt, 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 snyggt! Good morning! Tja! Nu så har jag vaknat för en timme sedan och ska snart åka iväg till Amina för en ny spännande dag. Nu sitter vi i bilen på väg till bridskolan. Ja. Ska du säga hej? Hej! Hej så! Vet mig mest, det är väl liksom glädje att få vara där Amina liksom. Hon är en fantastisk människa och... Har du det bra Amina? Jag har dig! Så du lyxat få ha brorsorna med sig då? Mamma! Och vem ska du ge dig då? Amina, ja mamma också. Ja, ja mamma också med såklart. Hej mamma! Ja, ja. Hej hej! Jag trivs väldigt bra i familjen liksom. Det känns väldigt naturligt. För absolut, det kan ju också vara en sån grej liksom att man ska bara helt plötsligt hoppa in i en ny familj. Men Adam är inte rädd för hästar. Nej. Det är bara jag. Det verkar som att det är en riktig hästfamilj förutom jag då. Eller hur Amina? Gillar du hästar? Ja, typ. Så, men det känns väldigt naturligt. Det är kul liksom. Nu är vi färdiga och redo för att rida, eller hur Amina? Ja! Jag är jätterädd. Snyggt Amina. Den handen. Så. Yay! Och nu då? Hej då! Snyggt, du är redo! Jättebra, du är fin! Hej då! Hej då! Nej men jag känner mig väldigt uppskattad och omtyckt och jag tycker inte att det liksom på något sätt har varit ett problem utan snarare bara mysigt att få vara en del av en vardag liksom. Jag tror jag hade tyckt att det var jobbigare om jag inte blev inkluderad liksom. Jag känner mig väldigt inkluderad och... Titta på mamma. Titta på mamma. Hej mamsen. Hello. Hello mamsen. Hej. Hej du. Tjena. Hej. Så. Nu är vi klara för ridskolan, eller hur Amina? Ja. Och hur tyckte du att det var idag? Bra. Det var bra. Amina har travat. Och ja. Ni har fått hänga med. Ja. Har det varit roligt? Hej då. Hej då. Vad ska jag då? Vi ska träffa någon. Ja. Jag heter Andreas Davidsson. Jag är 37 år gammal och bor i Trollhättan. Jag har jobbat hos Henrik i 6 år. Henrik. Henrik. Ja. Hej. Hej. Vi ska se om vi kan få träffa Dig Harrison och signera en bok till mamma i julklapp om Dalslands historia som hon har skrivit. Jag är intresserad av historia, religion, politik och fiske. Det är nästan exakt samma som jag har. Ja, det är exakt samma som jag har. Ja. Det är därför vi kommer bra överens. Yes. Då drar vi. Japp. Ja, då drar vi. Då drar vi. Jag tar den ner till min mamma Kerstin Stålberg. Kerstin. Ja. Det är en julklapp. Ja. God jul Kerstin. Ja. Så där, var så god. Hoppas jag tycker om den. Ja. Ja, nu ska vi åka vidare till Universium i Göteborg efter att ha träffat Dick Harrison och fått boken signerad. Ja, jag ser fram emot det. Det ska bli jättekul. Mm. Det är väldigt roligt och skönt när jag är ute och fiskar, för det är avslappnande när man känner vinden i ansiktet och så faktiskt. Mm. Ibland önskar jag att man hade sett luften och vinden, att den inte hade varit osynlig. Det blir jobbigt när det blåser ute. Ja. Du ser inte dig själv. Vad då? Kan ta en bild? Stanna och se om du tittar med ögonen där. Ja. Ser ut som en film eller? Du har jättekalla händer. De är ju blåa. Det bästa med dig helt enkelt är att du är en nyfiken person. Det är jag med. Det tycker jag är intressant och roligt. Man vill veta saker hela tiden. Ställer frågor. Det är så man lär sig. Det är så man har roligt tycker jag.
Jag vill också testa att trycka på dem. Ja. Titta på det står. Hur länge kan du duscha i varmvatten? En kilowattimme heter det då? Mm. Rätt gissat. God morgon! Isak, du är ju liksom en av mina favoritpersoner i hela världen. Du är ju snäll och du är väldigt rolig. Det är fredag och sista arbetsdagen för veckan. Jag tror alla som har lärt känna dig vet att du är en sån superglädjespridare. Lampan! Du älskar verkligen lampor, Isak. Om du är glad, då blir alla andra i rummet också glada. Du brukar ju inte vara liksom så här jättemorgonpigg. Det skulle inte jag säga, Isak. Men idag känns det som att du vaknar upp på liksom... på rätt sida. Så nu ska vi hoppa över i uterullen. Och så ställer vi oss upp. Och med en hand. Härligt. Vi snurrar runt. Redo för en arbetsdag. Ska vi berätta, Isak? Din kommunikation är ju inte verbal. Och det betyder att du kan ju inte liksom svara. Men jag och dina andra assistenter som känner dig bra, Isak, vet ju så här, ja, men när du gör så betyder det så där. Som nu så tror jag att du är ganska trött. Isak, nu är du super, super trött. Men vi ska bara visa. Nu är du på jobbet. Och här är ju din bild, Isak, eller hur? Du är ju tydlig, Isak. Men man måste känna dig bra för att förstå. Isak, ibland är det ju så här. Du kom till jobbet nu och du somnade. Det är väldigt, väldigt svårt att väcka dig. Så du får sova här ett tag och se om du vaknar så. So we're gonna play some Jet Set. Yeah, I did it! Säger du något med rösten, Isak? Är du i Spanien?